säger jag, varför får du sponsra unga? Varför inte sponsra en lärare som kanske har 40-50 unga i månaden, 30 pund eller 30 dollar, det är ingenting. Nej. Nej. Så att det kändes som att det kanske var lämpligt att ta steget från Thailand och hjälpa till. Precis, det är mindre känt. Nej, alltså det är alltid sådär, när det kommer närmare så blir det mer intressant. Precis. Men hur kommer ni på sådana här, alltså, varför ska man cykla över USA? Alltså hur får man för sig det? Jag har alltid längtat efter att åka jorden runt. Riktigt jorden runt, men sen så, det kostar mycket pengar. Då tänkte jag kanske det vore skoj att göra något lite kortare och sen så göra lite välgörande ändamål samtidigt och göra typ någon liten... En liten utmaning liksom. Ja. Personligen, jag har ju en cykelbakgrund. Jag har ju cyklat Vätternrundan 12 gånger och har ju tränat mycket cykling på motionsnivå om man säger. Så att för mig så är det ju en stor utmaning bara att ta sig, alltså cykla från kust till kust i USA naturligtvis och sådär. Ja, som en del, alltså rent om man ser det rent personligt så är det en stor personlig utmaning rent träningsmässigt. Jag har jobbat på med mina svenska klassiker, jag håller på med min 10:e svenska klassiker. Så att jag har ju bara Vasaloppet och Vätternrundan kvar då. Och den, så har du gjort 10? Sen har jag gjort 10 svenska klassiker. Så jag ska göra första Vätternrundan. Känn ingen press. Känn ingen press. Ja, när jag har 10 på ett år. Så att folk har ju frågat mig, vad gör man när man har gjort 10 klassiker? Det här känns, det känns som en schysst utmaning liksom, och precis som Ola säger också, och kombinera det med att kunna göra någonting bra för att göra en mål. Det känns som ett perfekt projekt. Ja, visst. Men är det något ni har suttit och spånat fram sådär liksom, att ni är gamla polare och så, där skulle man göra? Nej, det var ju du, Ola, som knäckte idén från början. Ja, det var det. Alltså, du ringde mig och frågade. Hade en galen idé, om det var någon som var lika galen som dig. Ja, det var det ju tydligen. Ja, visst. Det var nog den enda som jag visste skulle säga ja direkt. Så var det, att, det kanske inte är så många. Men, men hur kan han få leda från jobbet? Det var alla praktiska frågor liksom. Men det krångliga var det egentligen bara. Jag cyklade från Chamonix i Alperna en gång i tiden. Ja, men det stod där hemma. Ja, kanske det gjorde jag. Just det. Så att det är min drift då. 19 det blir ju löjligt. Det blir löjligt att hålla till det här. Ja, precis. Men det är mycket berg och grejer också. Ja, det är ju inte något enkelt. Jag har inte hunnit kolla på någonting på... Det är faktiskt bra, vi kan kolla på det. Hur svårt kan det vara? Jag var där förra veckan. Nej, men det är väl, alltså de här kartorna, där har vi även höjdkurvor. Ja. Här ser man ju elevation profile. Precis, så här är vi alltså igenom... Ska vi se vad det är det just den själva staten? Alltså? Precis, jag ska se vad det står. Har vi den här. Det här är ju alltså Utah och Colorado. Precis. Månlandskap. Ja. Nej, men här ser man, det är fantastiska stigningar. Det är inget snack om det liksom. Så här, alltså det är bara att titta på de här. Det här är ju 5 mil varje sån här. De här kartorna är ju uppdelade på det viset att varje sån här är ju en liten karta liksom. Det är ungefär 50 kilometer. Mm. Alltså 50 kilometer varje karta. Så att här ser vi liksom att det är ju några kraftiga stigningar som man ska ta sig över när man är i de här passagerna. Så är det naturligtvis. Det blir 5 mil. Nej, det är ju inte. Och jag menar, vi pratar om att försöka cykla 10 mil, men det blir mer som ett snitt. Utan de här dagarna då får man inte cykla 10 mil, utan då får man ju vara bra om man kanske tar en snabb etapp. Liksom, som är rimligt liksom, på en dag. Men jag menar, där kommer vi ha väldigt bra användning. Här står det liksom allmänt om den... Ja, staten man är i lite allmänt om vilka säkerheter. Precis, och så det finns även temperaturkurvor för alla årstider. Ja, men så att det är liksom riktigt. Men det är oroliga för sådana här ting som inte tycker att man får cykla om man är i fel område eller Jag är inte riktigt rädd för USA på det sättet. Alltså, jag tror, men så var det ändå med i storstäderna. Jag skulle vara helt rädd. Alltså. Och ni kommer inte passera så mycket? Nej, vi kör ut från New York och sen så kör vi mycket storstäder. Det är mycket att ge sig in i storstäderna och cykla. Det är samma och cykla. Nej, men det är så. Alltså, om man tittar på den här rutten som de har lagt upp. Den här rutten är ju gjord för cyklister. Det här är ju en rutt, Transamerica
trail som är gjord för cyklister, och då håller man sig naturligtvis från alla highways och cyklar lite utanför. Och jag läste någonstans att det finns inte många städer som har en befolkning på över 50 000 efter den här rutten. Nej. Så är det, och då pratar vi liksom, det är halva Sundsvalls storlek, fast då är det mindre städer som kommer att passera. Har ni varit mycket i USA förut? Jag har varit i 3-4 gånger, bara så här weekend grejer. Jag har varit med några band här från Confusion och Tusen Dollar Playboys i musikfestival i Austin. Men inte, ja, Los Angeles 2 dagar på Tusen Dollar Playboys. Nu blir det, du försöker dra ihop det hela, så det blir skoj. Jo, men det känns som man verkligen kommer att få uppleva landet på ett helt annat sätt än att man åker till New York. Och där New York är en typ av stad, och resten av landet är helt annorlunda. Även om man skulle åka runt på olika ställen, flyga från liksom kust till kust och vara på olika ställen, så blir det ju här att man upplever genuina. Om man kommer hem till folk också, det blir en helt annan grej. Det vi tänker också lite, ja, dels så kan man bo hos folk, så blir det ju billigare, men det bidrar ju också till att man träffar mycket mer. Det blir en helt annan upplevelse. Istället för att vi ligger i tält varje kväll och sen så cyklar man och så tältar man. Bloggen blir inte så skoj heller kanske. Nej, då cyklar vi 10 mil. Åh, vilken överraskning. Nu ligger det här igen. Nu är det kväll, hej. När är det tänkt att den här skolan ska vara klar då? Ja, så kan vi få in pengarna till nästa nyår, så hoppas jag att det ska kunna vara klart under det år 2011. Då. Mm. Det är också en tanke som vi har att att i och med att vi diskuterar lite grann hur vi skulle göra och det känns bra för oss att ha ett konkret, alltså att vi satsar inte bara på skolor generellt. Nej, i Kambodja, utan då satsar vi på att få in pengar. Vi har ju fått prisuppgifter från företag, vad kostar att bygga olika skolor i olika storleksklasser och så här, det beror ju på hur väl vi lyckas då. Men att den billigaste skolan gick för $26,000, va? Ja, precis. Så det är ett första mål att når vi dit, då kan vi bygga en skola. Mm. Och då känns det liksom intressant, för då kan man göra en uppföljning på det också efteråt när de är under själva byggnationen. Precis. Min tanke är att jag jobbar nästan aldrig på vintern, att åka ner och hjälpa till att bygga skolan. Okej. Lite, någon månad sådär i alla fall. Du vet, jag var i Thailand och hjälpte till att bygga en skola där. Ja. Det var inte svårt. Nej. Kan du gå med Henken till henne? Jag går med Henken här. Så står jag här och väntar. Så står han och lurar. Så står han och lurar tillbaka till betongbrannan. Och de bara, Ola, ta det lugnt. Stressa inte. Men okej. Det är faktiskt sant det du säger. Man har ju sett det. Alltså, vi har ju våra långa resor. Vi har ju bott i Thailand under 3 månadersperioder och sådär med min familj och där. Och då har man ju sett hur de här hotellen växer upp. Mm. Där man bor runt omkring sig. Alltså det är inte någon avancerad byggnadsteknik. Alltså om man tänker Sveriges byggnadsnormer med allt vad det är isolering och det här. Ja, men det är ju bara en betongvägg och sen är det rummet klart. Liksom. Ja, sen är det alltså, ganska, tak, ganska liksom. Många som gör en. Ja, det är det. Jo, det är mycket handarbete. Liksom. Jag var där, så var det en lampa i en pool som liksom, min lilla flicka stod tog upp. För det var det en som fick vara i poolen, så var det 3 stycken som stod upp och tittade på den här. Ja. Det är 4 arbetstillfällen. Precis. Och säkerhet. Vet, vad ska man ha skor med storlekter man kan ha? Såna flip-flop-sandaler. Det kan man ju klättra med. Alla hade sådana. Man blir lite stressad när man har vårat tänk. Precis, inga byggnadsställningar. Eller om det är byggnadsställningar, så är det ett bambusystem. Ja, det var ju skoj att åka ner och vara med när det byggs. Liksom. Och framförallt då, så att ungarna får lite kontakt med oss också. Så det är väl planen. Är ni särskilt sådana godhjärtade människor nu då? Ja, det är vi. Som har liksom fadderbarn eller liksom med hela kittet? Nej, jag har ju inte några fadderbarn, men jag förstår mer. Ja, precis. Men det, alltså man tänker mer och mer på det, alltså, sådana saker. Så man har varit ner och jobbat lite där folk är lite fattiga. Jag kom ner till Thailand, så tänkte jag nu ska jag hjälpa till och få till det. Men det var lite nästan tvärtom, att de visar att alla har rätt. De var rätt nöjda med livet och hade ju inte så jäkla mycket, du vet, inga väggarna gråa både inne och ute. Det är inte så viktigt att det är tapeter liksom och sådana saker. Så att man får lite annan syn på livet. Du har ju ändå arbetat precis i det här välgörenhetsprojektet tidigare. Precis. På den biten. Och jag har ju min Sergej. Jag har ju ett fadderbarn. Jag heter godhjärtan. Ja, precis. Jag vet inte. Nej, jag bara tänker om det är liksom en sån hela annat. Ja. Jag tänker mycket så.
Ja, det gjorde jag. Så här engångsgrej. Liksom. Nej, det här blir kul. Nej, visst. Inte uppmärksamhet, utan det finns en tanke bakom. Absolut. Ja, nej, absolut. Det finns ju olika typer av människor som gör såna här saker. Precis. Olika syften. Och det är det. Jag tror det är rätt. Jag menar, det är många kändisar som gör det i samband med att de släpper en skiva. Mm. Då kan man börja fundera, vill de verkligen vara med på den här paddgalan eller är det för att de ska släppa en platta? Mm. Och då tycker jag det kan vara ett skadligt, vi är totalt okända och gör någonting med bra syfte i botten. Ja, men absolut. Mm.